63, 63. Postavljanje, pitanja, dva. Ställa frågor, två. Ställa frågor, två. Imam hobby. Jag har en hobby. Jag har en hobby. Igram tennis. Jag spelar tennis. Jag spelar tennis. Gdje je tenisko Var finns en tennisbana? Var finns en tennisbana? Li hobby. Har du en hobby? Har du en hobby? Igram nogomet. Jag spelar fotboll. Jag spelar fotboll. Gjorde något med några Var finns en fotbollsplan? Var finns en fotbollsplan? Bolime ruka. Min arm gör ont. Min arm gör ont. Bolleme takoger noga i shaka Min fot och min hand gör också ont. Min fot och min hand gör också ont. Gdzieje Lietschnik Var finns en läkare? Var finns en läkare? Imam Auto. Jag har en bil. Jag har en bil imam i motor. Jag har också en motorcykel. Jag har också en motorcykel. Gdje parkerar liste? Var finns en parkeringsplats? Var finns en parkeringsplats? Imam pullover. Jag har en pullover. Jag har en pullover. Imam takager jaknu i traperice. Jag har också en jacka och ett par jeans. Jag har också en jacka och ett par jeans. Gdjeje perlice rubla. Var är tvättmaskinen? Var är tvättmaskinen? Imam tångur. Jag har en talrik. Jag har en talrik. Imam nag vilico i Jag har en kniv, en gaffel och en sked. Jag har en kniv, en gaffel och en sked. Gjeso sol i papper. Var finns salt och peppar? Var finns salt och peppar?